Flygrutten går nu nordösterut till det tropiska hörnet av landet. Man ser på flera ställen stora områden med rök från skogsbränder. Och då är jag i staden Cairns som ligger i delstaten Queensland, och här är det tropiskt klimat. Queensland är landets populäraste turistmål efter Sydney tack vare sitt tropiska klimat. Cairns med den populära strandvägen med alla dess uteserveringar. Här i Hayes Corner, två kvarter innanför strandvägen, hittade jag ett hyfsat hotell för cirka 500 kronor inklusive frukost. Cairns är Queenslands enda större stad och har 123 000 invånare. Aboriginerna finns även i Cairns och Queensland. Här säljer man den riktiga krokodiljägarhatten. Grader varmt hela tiden kräver att man dricker mycket. Här finns det gott om mysiga uteserveringar. Staden grundades 1876 för guldletare och fick sitt namn efter Queenslands första guvernör. Staden växer för närvarande snabbt och är beroende av sockerindustrin och turismen. Cairns är ett populärt turistmål för klimatet och närheten till många turistattraktioner. Stora barriärrevet kan nås på under en timme med båt. Och ett flertal nationalparker samt närheten till bergen och tropiska regnskogar. Nere vid stranden finns lagunen som är en konstgjord jättepool. För man kan inte bada i havet här, dels för att centrums strandremsa består av gyttja. Här finns även saltvattenkrokodiler i vattnet som jellyfish och farliga maneter. Jellyfishen är den lilla genomskinliga dödarmaneten. When I was a lad I remember my dad coming home late Friday nights. Mama'd be there, she'd give him a glare, 'cause he'd be as high as a kite. He'd say sorry I'm late. Cairns långa strandpromenad följer havstranden. Australien är en konstitutionell monarki och den brittiska drottningen Elisabeth II innehar titeln drottning av Australien och är därmed statsöverhuvud. En roll som är skild från hennes roll som drottning över Storbritannien. Drottningen är i dagliga uppgifter representerad av generalguvernör, och även om konstitutionen ger mycket verkställande makt till generalguvernören används den generellt bara efter inrådan av premiärministern. Light up the bobby, rip the top off a stubby and sit there quiet as a mouse. But later in the evening when he was leaving, even though he was wearing thongs, he'd say to me, I'm a bit shaky. Det bästa på det annars enkla hotellet är frukosten på balkongen. Rummen är prisvärda med tanke på stans stora turistinvasion. Efter frukost beger jag mig till hamnen och dykbåten. Vi är nu på väg ut till Stora barriärrevet som är världens största revsystem. Hela 2000 km lång, som täcker en yta på hela 350 000 kvadratkilometer. Efter en och en halv timmes båttur kommer vi till det rev vi ska dyka på. Allt är mycket professionellt och bra ordnat på båten. Det är bara att dra på sig västen och allt går i flygande fart.
Under dykningen dyker det upp en fotograf som dokumenterar dykarna och livet under ytan. Efter lunchen förflyttar vi oss till ett annat rev för att göra andra dyket. Mellan revets yttersta kanter och fastlandet finns det 2000 öar och nästan 3000 separata rev med olika karaktär. Korallrevet tillhör de äldsta och mest primitiva livsformerna och är minst 500 miljoner år gamla. Man kan påträffa mer än 2000 olika fiskarter och ett oräkneligt antal hårda och mjuka koraller. På eftermiddagen åker vi tillbaka till Cairns och det blev 2 nya dyk i loggboken. Och äntligen har jag hittat ett prisvärt matställe på puben under hotellet. För 10 dollar eller 65 svenska kronor får man en portion med något att dricka. Och nästa morgon tar jag bussen ut i bergen och börjar med Chabukai. Här visar han hur man gör en didgeridoo. Det är egentligen naturen som tillverkar den, för det är termiterna som äter upp innehållet och bildar eukalyptusträdet till en ihålig tub. Från Chabukai tar man limana upp till berget som går till den lilla staden Kuranna. Linbanan går högt och över regnskogens trädtoppar. Efter 2-3 kilometer kommer man fram till station 1, var man hoppar av för att gå efter en spångad gångväg in genom regnskogen innan man fortsätter vidare. Denna station heter Red Peak och är den högst belägna efter linbanan som ligger 545 meter över havet. Spångade naturstigen går 175 meter genom regnskogen. Sen hoppar man på fortsättningslinbanan som går nedför och högt över trädtopparna, varifrån man har en bra utsikt över området. Linbanan började planeras 1987 och under 7 års tid forskades och studerades projektet för att göra så liten inverkan i naturen som möjligt. Bygget av linbanan startade i juni 1994 och öppnades i augusti 1995. Linbanans hela längd är 7,5 kilometer och hela färden tar 1,5 timme. Hallå! Hallå!
Till vänster ser vi Barronfallet och floden med samma namn. Det är lite vatten i fallet nu då det är torrt och floden är uppdämd. Och nästa stopp blir Barronfallet som är station 2. Här har man likadant med spångade gångvägar genom regnskogen till utsiktsplatser för vattenfallet. Regnskogen runt Kuranda har varit hem för Jabukai-folket i över 10 000 år. Här passerar vi över floden och efter den kommer vi fram till sista stationen som är Kuranda. Kuranda är ett litet samhälle och första bosättningen är från 1885. Förutom kaffeodling var timmer den viktigaste industrin i flera år. Idag är stans viktigaste näring turismen. Kuranda ligger mitt i regnskogen och man har bevarat mycket av träd även mitt i samhället. Värmen suger mysten ur en. Hela familjen har somnat på parkbänken. Här finns även djurparker, fågel- och fjärilsparker. Den som önskar vandra finns det flertalet vandringsleder genom regnskogen. I'm from Sweden. Yes. Jag kommer från Dungala. Vi kan Dungala. That sounds good. Jag kommer från Sweden. Skolbarnen börjar sin utbildning när de är 5-6 år gamla och Australien har en allmän skolplikt på totalt 11 år. Förutom södra Australien och Tasmanien som har 10 år, vilket följs av 2 valfria år. I Kuranda finns marknad med många små butiker med mycket konst och en massa restauranger. Kuranda är centrum för opaler och didgeridoo-instrument. Tillbaks tar jag tåget som går till järnvägsstationen i Cairns. Och järnvägen började byggas 1887 och förlängdes 1891 fram till Kuranda. Järnvägsstationen är byggd 1915. Tåget gör ett stopp vid Barronfallet på andra sidan av floden var linbanan går. Vi gör ett stopp på 50 minuter så alla hinner fotografera fallen. Loket är målat i aboriginiska motiv. Tåget går högt uppe på bergssidan och på vänstersidan ser man floden djupt nere i dalen. Thank you.
Sen kommer vi till bron nedanför vattenfallet, men det är inte mycket vatten nu då det inte regnat på länge. Tåget saktar in och kör i låg fart över bron så alla hinner se och fotografera fallet. Då är vi nere på havsnivån igen och anländer Cairns. Sista natten i Cairns, för imorgon drar jag vidare igen. Och nästa morgon på väg norrut till en ort som heter Port Douglas, som ligger cirka 8 svenska mil norr om Cairns. Australien har stora mineraltillgångar och är en av de största producenter på järnmalm, guld, nickel, uran, diamant, zink och störst på kol. Landet har också stora olje- och gastillgångar. Kina är den största marknaden för mineralerna. Vägen slingrar längs kusten och efter drygt en timme är vi framme i den före detta fiskebyn, den lilla staden Port Douglas. Port Douglas är en turistort med gator typiska för Australiens mindre samhällen. Många 1800-tals byggnader kantar fortfarande gatan. Stan har en befolkning på ungefär 3000 invånare, men under turistsäsongen fyrdubblas befolkningen. Staden är döpt efter den förre premiärministern i Queensland, John Douglas. Port Douglas utvecklades snabbt på 1880-talet genom gruvindustrin och när skogsavverkningarna startade. Här varnas det för att bada i det öppna havet på grund av dessa farliga maneter. Det är mycket farliga och har gift som motsvarar flera hundra kobror och vanligtvis dör man på några minuter efter kontakt med maneten. Man kan bara bada innanför skyddsnätet som är utlagda i havet. Trots att stranden är berömd var det då inte mycket att turra för. Det var väldigt mycket skräp på stranden i form av sjögräs som kastas upp av vågorna. Det var här utanför Port Douglas i barriärrevet som den kände krokodiljägaren Steve Irwin omkom 2006 efter att en stingrocka stuckit honom i bröstet då han filmade en dokumentär. Stan är känd för den långa stranden Four Mile Beach. Nästa morgon och näst sista dagen i Australien går jag runt omkring för att se vad mer Douglas har att erbjuda. Efter middagen går jag längs trottoaren på väg till hotellet och känner något mjukt och runt under foten och av en ren instinkt flyger jag upp i luften och över det mjuka föremålet. När jag vänder mig om ser jag att jag trampat på denna 1,5 meter långa orm som troligen är en pytonorm. Den är inte värst giftig men den slår i hudhänderna och är svår att få bort. Landet har en egen bilproduktion och är helt okänd för oss. Bilen heter Holden och det produceras 225 000 fordon för den inhemska marknaden. Från hotellet går den stig ner till stranden och jag ska ut för att motionera. Det är bäst att ta skorna på för här finns alla möjliga farliga djur. Hotellet var fint, men ingen bar öppen förrän på eftermiddagen. Så ville man ha något att dricka eller äta fick man springa iväg till stan. Nu snabb dobbade jag mig i poolen för andra och sista gången på denna resa. För om en timme ska jag ut på en flodtur. Once a jolly swagman camped by a billabong under the shade of a coolabar tree. He sang as he watched. Från hamnen åker vi uppför Dixon saltvattens inlopp på en krokodilsafari. Floden går genom mangroveträsk och andra saltvattentolerant vegetation. Man ser krokodiler som är saltvattenkrokodiler på 90% av båtturerna. Man har inga flytvästar ombord på båten, för man kan inte hoppa i vattnet för då blir man krokodilmat. Australien är hem till flera av jordens giftigaste ormar.
Här finns många farliga spindlar och skorpioner. He sang as he shoved that chumbuck in his tucker bag. You'll come the waltzing Matilda with me. Det sitter en ön i trädet in till floden. När kapten kastar ut mat vid flodbädden dyker önen snabbt för att plocka upp den. Och då får man möjlighet att se önen på nära håll då den mumsar på maten. Båten heter Lady och då är även kaptenen en lady. Fiskarna leker runt båten men ingen krokodil i sikte. På dessa ställen är det vanligt att krokodilerna är uppe på land. Saltvattenkrokodilen väger mellan 600 till 1000 kilo och är mellan 4 och 5 meter lång. Hello to Yorkshire Cable TV. Good, thank you. I think my name is Edmondson, so I must have a bit of Viking blood in there somewhere. Good. We're still looking for crocodiles, but they're being a bit shy. Waltzing Matilda, you'll come a waltzing Matilda with me. He sang as he shoved that jumbuck in his tucker bag.